I en trädgård där borta någonstans så har ett nytt lag försökt att värma upp hos en gammal förbundskapten med smeknamnet Foten. Det är ett lag som vill kvala in i maktens korridorer och i maktens arenor. Nya rödgröna tröjor fyllda med förhoppningar men redan lite solkiga. De har försökt att kopiera mästernas försäsongsträning, men varje publikt framträdande har bara lett till att oddsen försämrats dramatiskt. Ni kanske minns att det var en uppslitande bråk innan man kom överens om laguppställningen. Lagkaptenen ville ju stänga av några spelare som prompt ville springa till långt ut till vänster utanför själva planen. Men ägarna tvingade ju henne till rätta så de fick tas in i laget ändå. I det här laget så finns det många rutinerade bänknötare. Väl inspelade i systemet, men möjligen i avsaknad av viss kreativitet. Mångfald och nytänkande i taktiken för att göra mål är bannlyst i deras speluppläggning. Och vad märkligare är, de vill att det ska vara förbjudet för sjukvårdare och bårbärare att etablera sig på fria ytor runt den här fotbollsplanen, har jag förstått. Ett problem för den här lagledningen det är att truppen enbart består av vänsteryttrar. Och de miljöpartister som tidigare var allroundspelare har omskolats. Hela mittfältet har lämnats öppet för motståndarna. Ett annat problem för det rödgröna laget är att man underkänner själva idén med att ha ett försvar. Jag väntar lite så ni fattar. Ja, det är bra. Det är bra. Och på straffområdet så saknar de helt genomtänkt linje. Oli, en av deras vänsteryttrar, han vill bilda mur så snart chansen yppar sig. Och många, och faktiskt alla i hela laget, är specialister på fasta situationer och låsta positioner.